Om en pump har fastnat, börja med att bryta strömmen. Med hjälp av en stjärnskruvmejsel, sätt i den i hålet i centrum på pumpen. Tryck in i botten och vrid fram och tillbaka så att man känner att pumphjulet löper fritt. Därefter kan man starta pumpen. Så här ser det ut med en pump som sitter fast. Felindikering i displayen. Man kan höra ljudet hur den försöker ta sig loss. Om man har en pump som inte går att lossa med hjälp av skruvmejsel i centrumhålet eller den inbyggda funktionen, så får man helt enkelt sära på pumpen. Och när man särar på den och den sitter riktigt hårt, så får man isär pumpen på det här viset. Här kan man då se den axel som man når med skruvmejseln när man ska lossa den. Här kan vi se vad problemet var.